vilken tur att jag trollar dig tillbaka. Tänk vilken tur att jag trollar så bra. Alla mina ankor dök så det sa plopp, med huvudet i vattnet och lilla stjärten upp. Simma in i vassen, träffa där en vän. Hej, ska du följa med mig upp och hämta luft igen? Ska du följa med mig upp och hämta luft igen? Vimrande, bubblande, blågrön klang, sjögräset dansar, jag gungar fram. Alla kompisar, att nu är det slut för idag. Men vi skulle vilja säga tack till er för att vi har fått vara på ett sånt fint äventyr tillsammans med er. Men jag undrar en sista sak. Det är om ni tror att ni kan göra precis som jag. Tror ni det? Okej, vi provar då. Ahaha, det kunde de. Titta på mig, titta vad jag kan. Jag kan vinka, jag kan vinka. Titta på mig, titta.